Skillnad på astronomi och astrologi. Astronomi bygger på vetenskap om rymden. Astrologi är tro att man kan förutsäga framtiden. Vi ska titta lite mer på det här. Astronomi, det bygger på vetenskap om himlakroppar och universum. Det är den äldsta vetenskapen. Och den bygger på observationer av rymden. Observationer, alltså när man tittar på saker och ting och systematiskt följer upp vad som händer. Astronomi har två grenar. Dels så en observationell astronomi. Det är inom den delen man gör observationer av rymden. Till exempel genom stora teleskop. Och sen finns det något som kallas för teoretisk astronomi. Det försöker man utifrån de här observationerna och vad vi idag vet räkna ut hur saker och ting i rymden ser ut och hur det kommer att se ut i framtiden. Och till och med hur det såg ut förr i tiden, eftersom rymden och universum är under utveckling hela tiden. Astrologi däremot, det kallas också stjärndyrkarkonst. Och det bygger på en gammal tro som hade sin början i Babylon för cirka 3500 år sedan. Människan har för alltid försökt att få ordning och reda och kunna se mönster i vad som händer och sker. Och man vill då lägga en mening i saker och ting. Och då byggde man upp en tro att man kunde med hjälp av himlakropparnas position och rörelse förutsäga händelser som skulle ske på jorden och se människors egenskap. Det här är alltså en tro och ingen vetenskap. Vi pratar ju fortfarande om att vi är födda i olika stjärntecken, till exempel vågen, kräftan, lejonet. Och i tidningarna kan man läsa horoskop, det vill säga där man försöker förutsäga närmsta framtiden. Och det är inte vetenskap utan kan betraktas som ren underhållning.